Hej, jag heter Kalle och jag tycker väldigt mycket om träning. Och därför kommer jag fram till hand om det. Jag är 32 år gammal, men det har inte alltid varit. Här till exempel är jag 11 med min syrra, min morsa och min brorsa. Och här är jag med min pappa i Riddarhyttan där jag föddes. Här är jag 20 år gammal. Det var någonstans här jag kom på att jag ville börja träna. Att kroppen är till för att röra på sig. Här är min fru Britta. Hej. Hej. Här är min son Glenn. Tjena Glenn. Han bor hos oss varannan vecka. Tanken är att jag ska testa 8 olika träningsformer. 8 olika utmaningar kan man säga. Jag har skrivit ut dem på en lista här. En i varje program. Smart va? Vissa av de här jag avtappat på, men vissa är jag faktiskt helt livrädd för. Allt kommer att filmas av det här glada gänget. Hej. Grejen är så här, jag vill visa er att kroppen klarar mycket mer än man tror. Att det är härligt när det är jobbigt och att träning tillhör alla. Inte bara de där tråkmånsarna i snabba glansiga tights. Det här är svett och etikett. En stor del av min identitet är att jag är stark. Jag tror att det är därför jag tränar så mycket. För att jag är bra på det liksom. Men för att försvara all den tid jag spenderar på gymmet så brukar jag säga att jag tränar för att stark, det är bra att vara i verkliga livet. Det kan man ha nytta av. Men om man funderar lite på det, hur vettigt är det att kunna frontböja 120 kilo? När ska jag ha användning av det liksom? Ja, här har jag precis gjort det. Frontböjt alltså. Det finns människor som inte håller på med sån här gymträning som du och jag. De tävlar ju att vara bondstarka. Deras grej är att lyfta tunga, otympliga saker. Det kallas strongman. Är det kanske sån här träning man kan ha nytta av i verkliga livet? Men hur starka är de egentligen? Och hur stark är jag? Alltså egentligen. I det här programmet ska jag testa hur det är att träna som Sveriges starkaste hen. Och så ska jag sätta hela min identitet på spel och tävla i en strongman-tävling som heter Novemberlyftet i Arvidsjaur. Jag är på väg till Norrköping. Jag ska träffa Johannes Årsjö som är Sveriges starkaste man. Tänkte fråga honom hur det är att vara stark som en björn och så ska han hjälpa mig att träna inför den här starka man-tävlingen som jag ska vara med i. Johannes är något så jävulst stark. Han har vunnit titeln Sveriges starkaste man 5 år i rad och i fjol blev han världens 8:e starkaste man. Han kan marklyfta 400 kilo och dra en jumbojet med bara kroppen. Och jag som skryter om att jag är starkast av alla på jobbet. Jag börjar bli lite snurrig, kan vi stanna? Du är snurrig? Ja, lite snurrig. Ska vi sätta ner? Ja, gärna. Aj. Tanken är att vi ska göra det till en strongman. Ja, spännande. Så vi börjar med att äta mycket. Vi behöver lägga på oss några kilo, tror jag. Ja. Jag äter nästan alltid med var tredje timme, då, vilket gör att jag har en bra jämn förbränning. Jag menar, jag väger 150 kilo, så jag har rätt stor ämnesomsättning. Man får anpassa lite intaget efter hur stor man är med. Okej. Okay. Ja, du kallar det inte äta, du kallar det intag. Ja, det kan man kalla det. Jag tänker att jag har som ett mål i livet, som är att bli så stark som möjligt. Och för att jag tänker att det är bra att vara så stark som möjligt. Är det det? Alltså alla har ju absolut nytta av att träna och de momenten och de grenarna jag utövar. Det skulle jag kunna uppmana alla att pröva på, fast kanske inte i samma belastning och samma påfrestning. För det jag håller på med är extremt då. Jag ligger ju på gränsen till att kroppen ska gå sönder då. Just det. Men det är däremot i särklass det absolut bästa sättet för att bygga en bra allround-styrka för precis vem som helst. Simon 5 år eller Agda 95 år. Är det här gymmet? Ja, vi börjar närma oss. Jag ska inte mörda dig, utan... Det känns så lite svårt. Nej! Välkommen till grottan! Jag vet inte hur den har hamnat här faktiskt. Nej, så här ser det inte ut på mitt gym. Och antagligen inte ditt heller. Det här ser mer ut som att det ska spelas in en serbisk splatterfilm. Och det säger som en komplimang. Här finns det ingen relaxavdelning eller spinningsal. Här är allt gjort för att vara tungt och lyftas.
mysigt. Alltså jag börjar bli så himla nervös. Tänk om jag inte liksom får lyssna något överhuvudtaget här inne. Det känns som att allt är för tungt för mig. Om man slår upp skräckblandad förtjusning i ett lexikon, det är det här. Glad fast rädd. Vilka är grenarna i den här tävlingen som jag ska med på i Arvidsjaur? Först har vi ett pressmedley. Vi kommer lyfta 4 stycken olika objekt från backen upp till bröstet och som ska pressas över huvudet. Då. Ja. Först är det lätt som blir det tyngre och tyngre. Och första momentet är en skivstång och den väger 70 kilo. Så det, är... det tror jag att jag fixar. Ja, det tycker jag vi ska fixa i alla fall. Vi ställer oss in på det. Och sen nästa objekt är en stock som väger ungefär 90 kilo. Så där har vi vår utmaning, tror jag. Nästa moment ska vi välta däck och bära säck då. Sen har vi även maxi marklyft. Och där är ingångsvikten 200 kilo. Då. Så det är det minsta du får börja på. Så att, det är liksom mitt max. Men det ska vi kira. Du sätter den ner och trycker kroppen emot däcket. Du ska inte ha det bara i armarna så här. Ah, okay. Utan sätter den ner och trycker emot. Så här. Sen tryck framåt nu. Självklart upp med, men... Där ja. Kom igen. Sen in med benet under. Knyck runt det bara. Sådär. Så. Finns det en säckteknik nu eller? Ja, ner med den så här. In med handen där. Upp här. Ja. Och sen springer du. Yes. Kom igen. Det här är ju helt fantastiskt. Lyfta tunga, skitiga saker. Det här känns på riktigt. Som träning som går att överföra till livet utanför gymmet. För välta däck som väger över 200 kilo kan man ju ha nytta av någon gång. Typ när man ska fyllebrottas med en rugbyspelare på en pub i Gamla stan. Kom igen nu! Man kommer inte mycket närmare än så. Bra jobbat. Sätter vi nästa gång. Ha kul då. Ja, gud vad mysigt det. Ja, jag förstår det. Jag älskar det. Du ska köra något som kallas för Farmer's Walk. Bra. Lugnt och bestämt. Kom igen. Hitta balansen. Håll i. Kom igen nu. Ah! Det har jag gjort många gånger. Så där ja. Och sen så smetar vi in lite mer magnesium här. Sådär. Åh gud. Sådär. Fan vad skönt. Perfekt. Och sen tar vi lite mer magnesium när det är dags. Och sen så nu, det här är en huskur mot trasiga händer. Jajamän. Magnesium, stor sax. Perfekt. Perfekt. Om du tänker så här. Av 7 miljarder människor på jorden så är du den 8:e starkaste. Liksom, hur känns det om du tänker på det? Det slår mig nästan aldrig att jag är 8 världen, utan jag tänker bara på att jag vill bli bättre, jag vill vinna världen. Att det finns, liksom, det finns 8 pinnhål upp som du kan klättra. Ja, precis. Och inte att det finns 6.999.999.992 bakom dig. Nej, faktiskt inte. Jag är liksom nöjd med att vara starkast i mitt kompisgäng. Och du är missnöjd med att vara 8:e starkast av alla människor på hela jorden. Ja. Så kan det vara. Nu ska vi köra grenarnas gren i strongman. Ja. Atlasstenarna. Ja. Det här är den lättaste stenen jag har. Den här väger 120 kilo. Då. Så ställer du så här. Gå ner. Ta ett bra grepp. Upp i famnen. Lägg om. Slänger du upp den. Superlätt. Yes. Ja. Såja! Ge det inte! Rulla in den i famnen. Rulla in den i famnen. Lägg om greppet. Bra! För fan, skitbra. Nu ner med den. Jag är stolt över min adept. Är det sant? Ja, men. Det är inte alla som kan komma ner och lägga upp en 120 kilo sten första gången. Det är bra. Jag är jätteglad. Det är fantastiskt. Så här ser inte händerna ut när man har kört på... Sats eller något gym.
Är det rostskyddsmedel eller? Jajamän, 556. Bästa medicinen för klister. Hur ska jag träna nu då inför tävlingen här vi ska göra? Du har bekantat dig med all utrustning och vad vi ska göra. Det ser bra ut. Så du ska göra är åka hem till Stockholm, fortsätta kriga på, nöta på med de här fem grenarna. Har du några frågor så är det bara att du ringer mig. Hur får man bort den här 356? Nu ska vi se här. Då tar vi lite toilet cleaner. Best of the best för atlasstenar. Sådär. Ah, helvete, det är skitont i såren. Aha. Man kan inte bara torka bort det på något sätt. Jajamän. Här har du. Handduk för det. Här. Väl ingrodd. Den här kan du torka bort det mesta, va? Jag kör nog. Jag kör med det bara. Okej. Okay. Tack. Stockholm. Tror du att jag kommer komma sist i tävlingen? Nej, det finns inte. Men helvete vad tungt allt är. Och händerna bara går sönder. Ska det vara så här? Jag kommer inte ha en chans i den här tävlingen. Tur att inte Johannes är med i alla fall. Han är skadad i armen och man ska vara petnoga lite för stark för novemberlyftet i Arvidsjaur. Hallå då. Hej. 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 Jag har varit och tränat med Johannes Årsjö. Aha. Han är Sveriges starkaste man. Mm-hmm. Är du inte bort den lite grann? Ja. Ja, fila lite. Mm-hmm. Okej, okay. Jag kan hjälpa dig. Ja, vad snäll. Vi gjorde Farmer's Walk. Är du jättestark? Ja, ganska stark. Mm-hmm. Men inte lika stark som Johannes. Han är Sveriges starkaste. Ah. Vi hade klister på händerna när vi lyfte atlasstenarna. Så för att få bort det så tog han 556, det är så här rostskyddsmedel, i mina sår. Varför han gör då? För att få bort klistret tror jag. Man kan inte ta bort det. Nej. Om du har tid som är du slutar träna, man kan ha lotion. När du sover, man kan ha en gång till. Så när jag tränar tungt så ska jag köra lotion på natten? Ja, precis. Ta hand om din händer. Mm. Det är bra. Den här verkar bra som en bra grej, den här som du gör med nu också. Mm. Som en osthyvel. Okej. Den här träningsformen verkar vara mer eller mindre designad efter Kalle. Han älskar ju att lyfta tungt. Han lyfter ju folk på fest så fort han får chansen. Så det här passar som hand i handske. Plus att han också får äta jättemycket, vilket är hans andra favoritgrej. Kalle har ju alltid varit störst och han var alltid ett huvud längre än alla typ äldre barn när han gick i skolan. Och i vuxen ålder är han ju också som att han är av en annan ras på något sätt. I det här så får han liksom vara sig själv fast typ 100% mer, vilket är kul. Det verkar ju passa honom. Men även om jag tänker att jag är som gjord för strongman så kanske jag måste träna lite också. Få se nu. Press medley, däckvält, säckbärning, marklyft, farmer's walk och atlasstenar. Nej, inget av det finns på mitt gym i Vasastan. Nu vore det perfekt om det fanns en kille som heter Fredrik som ska vara med i novemberlyftet och som har alla de där grejerna på sitt gym där han tränar. Från början, driv med benen, upp så, rulla runt så och stöt till. Och kom ihåg att spänna rumpan när du är här så... Har du det som stöd? Ja. Jag har ju alltid tyckt att det är fint att vara jättestark. Men så där stark som Johannes och Fredrik, det verkar inte riktigt bra. Då kan vi inte köpa vanliga byxor eller ta långpromenader med hunden. Det kanske är med styrka som med kakor. Lagom är bäst. Men kan man tänka så här, typ att strongman är... Det är väldigt bra träning, man blir väldigt stark. Men om man ska tävla i strongman... Då blir man för stor. Ja, det blir ju så. För att kunna bli så stark så måste du upp i kanske en viss kroppsvikt. Just det. Och då blir du väldigt osmidig. Du behöver mycket syre i kroppen. Då blir du osmidig. Men jag skulle tänka mig att du tränar strongman på motionärsnivå så är det nog väldigt bra för den funktionella styrkan. Just det är bra för då får man en bra typ av styrka som bara är så här bonstar. Det är ett bra vardagsträning om du tänker till exempel. Nu väger inte ditt barn kanske 90 kilo men en atlassten. Du ska ta barnen från golvet så upp. Eller farmers walk, du bär dina matkassar och så vidare. Va? Det är väldigt bra funktionsstyrka. Alltså man har varit och handlat 240 liter mjölk och ska gå hem med det. Då är det bra att träna formens walking.
Det här är Karin. Hon har jobbat som läkare i över 25 år, är professor och överläkare i idrottsmedicin och rektor vid gymnastik- och idrottshögskolan i Stockholm. Det är ni. Jag kallar henne Super-Karin. Karin? Ja? Ska jag göra få tunga reps eller liksom många ganska tunga reps? Ja, på slutet så ska du vara uppe i få tunga. Men du på vägen dit så måste du jobba perioder med både fler och lättare vikter. Då. Så att man börjar ju uppe någonstans 10-12 repetitioner. Och sen successivt arbetar man sig neråt till att ha tunga repetitioner. Så när du har hållit på ett tag, då är det få och tunga. Du, men som starkast om man gör en jättetung. Det finns de som tycker att det är bäst, men det är ganska svårt att både hitta hela din muskel och att utföra det på rätt sätt. Så därför brukar man inte landa på ett reps, utan ett par, kanske fyra, tre, fyra stycken. Ja. Mm. Ja, grymt. Jag måste fortsätta ro nu. Ja. Vi ses sen. Ja, hej då. Strongman. Det bästa livet. Man får äta vad man vill. Det uppmuntras. Åh, gud vad det är. Ja då. Är det också bättre? Jag tycker att det här med maten har börjat gå lite överstyr nu. Han köpte med sig lunch häromdagen till sig själv och sin fru. Vilket var också sig själv. Så han åt två luncher. Och sen så åt han en kladdkaka på det som jag hade bakat. Det känns som att det har spårat. Jag gör det för mig själv. Jag gör det för min stad. Gör det för mina boys. Men jag gör det för mitt tag. Gör det för baseline. Hela dagen, varje dag. Jag gör det. Hur känns det? Jag är lite nervös. Mm, det är bra, det ska man vara. Men du har ätit ordentligt med honom. Ja, jag tror det. Jag har käkat två luncher och två middagar igår. Det är imponerande. Mm. Du sa att du är nervös. Ja. Och det är ju positivt, för det blir jag fortfarande nästan alltid. Ja, okej. Okay. Det brukar bara göra att man blir starkare och mer fokuserad. Ja. Så det kan vara bra för dig. Och sen så har vi ett S-rockarm med. Om det skulle vara lite för tungt. Ja. Så något som mina kompisar, jag brukar alltid be mina kompisar att göra det. Jag brukar be dem att dra i mina öronsnibbar så hårt de bara kan och vrida om öronen så att det bara gör så förbaskat ont så det blir så galet där så det skulle kunna... Då blir jag förbannad. Ja, du skulle kunna krossa en betongvägg med bara nälarna, vet du. Då är det ju att vara nervös för också. Världens åttonde starkaste man ska dra allt man kan i mina öronsnibbar. Nej hörni, nu är man sugen på att åka till Arvidsjaur och bli förnerad i Strongman. Kolla, här är nere ju. Ja, men här nere är alla liksom grenarna. Farmers walk och däcket och hanten, stocken. Det ser ganska läskigt ut. Om du säger ingångsvikterna på nästan alla de här grenarna, det är inte så långt ifrån ditt max. Nej. Så du ska göra det inte så komplicerat. Du ska bara gå in där och ta i som fan och sen kommer jag skrika på vad du ska tänka på. Sådär ja, ta fram det där jävla namnet nu. Kör vi. Ta fram papper och penna nu för nu ska jag försöka förklara hur den här tävlingen går till. Det är fem olika grenar. Den första är pressmedley. Då ska man lyfta tunga saker över huvudet. Klarar man inte den lättaste så är man ute ur den grenen. Sen är det marklyft, samma sak där. När man inte klarar får man gå och sätta sig. Sen är det välta däck och bära säck. Det måste man klara på 1,30. Sen 15 meter farmers walk. Och sist men inte minst är det strongmans finaste, atlasstenarna. Den lättaste väger 130 och den tyngsta 180 kilo. Ja, det var det. Mitt mål är att klara liksom ingångsvikten på alla grenarna. Och så skulle det betyda så himla mycket för mig om jag inte kom sist i hela tävlingen. Det här är Anki, hon är Sveriges starkaste kvinna. Och du ska vara med i tävlingen. Ja. Fast en killtävling. Ja, det är ju väldigt, väldigt tungt för en tjej. Men ja. Jag har tänkt att jag ska vara med. Det är väldigt, väldigt tungt för en kille också. Alltså, en vanlig kille.
Ja. Men kommer du att liksom klara... För mitt mål är att klara alla ingångsvikterna. Har du något mål för det? Ja, jag har också tänkt att klara. Ja. Kanske någon vikt mer än en gång. Ja, ett mål till. Och det är att jag tänkte spöa dig. Alltså, du ska vinna. Du ska komma före mig. Ja. Fast du är kille. Då kommer jag försöka vinna över dig, fast du är tjej. Lycka till. Lycka till. Gud vad alla är starka. Ja, men så kan du inte tänka. Nej. Nej. Självklart man ska ha respekt för dem, men du ska inte tänka på det. Gå ut och ge hjärnet på det. Okej, nu gäller det. Nu får vi äntligen veta om jag är stark på riktigt eller bara starkast i mitt kompisgäng. Jag är längst till ert höger där, douchebaggen i snabba solglasögon. Kalle Zachariaström, applåder! Och när han blåser så är du snabb så in i helvete. Kom igen. Kom igen. Där är Kalle då. Bra. Bra. Jo, det är att Kalle har inte så lång erfarenhet av det här. Bra! Så startar du den där nu, man inte har... Kom igen! Kom igen nu, Kalle! Kom igen! Rakt upp! Nej, det räcker. Applåder för Kalle Zachariaström! Till lite, okej? Töm till nu. Fan, vad tungt det var. Ja, men det ska det vara. Nu när du sitter och tittar på det här så tänker du säkert att det här är inget för dig. Alla är så skäggiga och stora och lyfter saker som ser helt sjuka ut. Men grejen med de här övningarna är att de är svinfunktionella. Att lyfta något krångligt från marken och bära det en bit, det har alla nytta av, oavsett vem man är. Men mitt gym är inga traktordäck, skriver du argt på Twitter. Hashtag svett och etikett, hashtag strongman. Så här, gå ut i skogen och hitta en sten. Lyft den, kasta den, bär den en bit. Det handlar om att ha en inställning till styrketräning. Lyfta saker som inte vill bli lyfta för att bli stark som ett jävla as. Ju smalare du håller, ju längre måste du färda däcket. Ju bredare du håller, ju högre följer du med upp. Så det är bra. Såja! In med benet, rakt upp nu. Ja. Gör du likadant igen nu. Håll i nu! Såja! Nu ger du nu, sista, nu ger du allt. Ta in nu då! Explosivt nu, kom igen! Kom igen! Hela vägen runt nu. Sen spring bort till säcken nu, kom igen! Vänta på där! Så lägger du om händerna så du får den högt upp. Högt upp i fallen. Kom igen nu. Finna på nu. Kom igen nu. Sätt den hela gången greppet. Sen bryter du upp den nu. Kom igen. Upp här den då. Kom igen. Ge den inte nu då. Upp här den då. Ta i då. Ge den inte. Kämpa. Kämpa. Det var ju svinbra ju, eller hur? Eller hur? Den måste vara jävligt nöjd. Vad heter du? Fan vad det slög i benen alltså. Jag bjuder på en öl ikväll. Ja. Du ligger inte sist. Yes. Det skiljer en poäng mellan dig och Anke i alla fall. Okej. Okay. Så man kan säga så här att det är en riktig fet battle mellan dig och Anke nu. Så den som vinner stenarna mellan er två vinner ju liksom av varandra. Så att... Jag måste upp med den senare. Jajamän, den måste upp. Mm. Thank you.
svinbra jobbat. Du vet att det där är jävligt bra. Det som händer nu, det är att vi absolut inte är sist. Det som kan hända nu, det är att du till och med slår två stycken beroende på hur det går för den här. Thank you. Jajamän. Kom igen, Anki! Kom igen då! På nionde plats, Kalle Zackariasström! Och tillika då, segrare i detta novemberlyft, Fredrik Johansson! Jag brukar tänka att jag tycker så mycket om träning för att jag är bra på det. Jag är ju stark och när jag lyfter tunga saker på gym så får jag bekräftelse. Jag får liksom visa mig duktig. Men här i Arvidsjaur så är jag inte duktig. Killarna och tjejen jag tävlar mot i novemberlyftet är så himla mycket starkare än mig. Hade Anki bara fått upp den här scenen på slutet hade hon tagit min nionde plats. Jag höll nästan på att glömma att säga det. Jag kom 9 av 11. Jag har liksom ingenting att komma med här. Ändå älskar jag varje sekund. Att lyfta tunga saker från marken är fan underbart, oavsett om man är bra på det eller inte. Den tillfredsställelsen som man får av att plocka upp ett traktordäck som väger som en vuxen älg, det är som den skönaste orgasm. Ja, det där lät ju jävligt äckligt, men ni kanske förstår vad jag menar. Just nu känns det som att jag aldrig håller på med något annat än strongman. Och det känns verkligen som att det går att överföra till verkliga livet. Att vara stark är liksom alltid bara, det är alltid positivt, det är alltid bra att vara stark. Men att hålla på att äta så där mycket, det känns inte liksom vettigt. Du tror man ska äta när man är hungrig och sluta när man är mätt. Men att kunna lyfta en sten som väger 180 kilo, det är vettigt. Det borde alla kunna. Tack för lånet av fiskarna. Grymt. Tack. Jag tror det blir skitbra. Ja, ha det bra. Hej, det är Kalle. Nästa vecka i Svett och etikett så blir det en riktig Clash of the Titans. Då ska jag, Sveriges sämsta maratonlöpare, träna med Sveriges bästa maratonlöperska, Isabella Andersson. Och så åker jag till Tyskland för att springa Berlinmaraton. Det finns något för alla. Ja, om man gillar löpning. Vi ses då. Hej då. Ni känner redan en enorm vi-känsla. Hehehe